Så ska det låta. Här är kvällens uppställning. Cecilia Wennersten, skivaktuell sångerska som fick en Grammis för bröllopshiten Det vackraste. Lasse Kronér, sångaren som blandar scenframträdanden med att leda populära tv-program. Shirley Clamp, som slog igenom i Melodifestivalen och har blivit en sjungande programledare i tv. Sonja Aldén, körtjejen och låtskrivaren som fått Melodifestivalen som sin hemmaplan. Och här kommer de, våra fingerfärdiga pianister Stefan Gunnarsson och Putte Nelson. Och en stor applåd för Johan Landqvist och hans orkester. Och nu är han på ingång, vår programledare Peter Settman. Tack ska ni ha, tack. Ovanligt vacker publik måste jag säga. Ja, tack Johan Landqvist och varmt välkomna alla ni där hemma till Sveriges största hobby faktiskt just för tillfället. Nämligen att på fredagarna samlas och umgås framför Så ska det låta. Det har ju som all tradition också blivit ett sätt att ta reda på lite vilka vi egentligen är som människor. Jag personligen har upptäckt att mitt musikintresse har utvecklats till att bli nästan abnormt. Jag idag är en musikalisk professor som besitter... Vad menar du med det, Johan? Okej. Okay. Ja, just det. Storhetsvansinne är mitt andra namn, om ni undrar. Men nu är det ju inte så. Nej. Ja, egentligen, jag ska hålla en låg profil genom det här programmet. För de som ska glänsa är våra artister. Jag börjar med Puttes gäng. Välkomna hit, Shirley och Sonja. Hur tack, mår ni? Tack. Hur mår ni? Bra! Jättebra. Ja, ni glänser verkligen. Ja, tack. Det gör du med. Tack. Har ni någon speciell, liksom, sådär, har ni hunnit snacka igenom någon strategi? Någon taktik? Alltså, vi skulle ju tänka positivt, sa vi. Och gör ditt bästa, liksom. Ja, vi ska testa en gång och göra vårt bästa. Och inte tvivla, inte tvivla på varandra. Och... Bra, nu tror jag du kommer åt lite börja av receptet. Börja någon sjunga så låtsas vi att det är rätt och så kör vi vidare. Bra. Ja. Tänk positivt, inte tvivla på varandra och göra sitt bästa. Mm. Tänk om alla gjorde det. Tänk om alla gjorde det. Nu menar jag överallt i hela världen. Vilken värld det skulle vara. Låt det vi gör ikväll spilla över hela världen. Bra. Ni är varmt välkomna hit. Och tack, då säger jag till Stefan Slång. Nu förutsätter jag att ni tänker göra samma sak. Gör ert bästa och lita på varann och tänka positivt. Glänser absolut. Vi, undrar jag. Lite glans. Lasse, det är klart. Om jag glänser så har jag fått för lite smink på flinterna. Det är inte så bra i bild. Nu var du faktiskt snabbare där, för jag var inne på det. Jag såg på dina läppar att du var på gång. Jag gick snabbt och tittade. Kavaj, nej. Korta, nej. Något annat bländar, ja. Lasse, får man... Ja, det känns lite som en ungdomsgård. Lasse, Steffe och Sissi. Kan man säga så? Är det, Lasse heter det ju. Steffe, kallar man dig Steffe någon annan? Ja, det kan man få göra. Får man, Sissi, får man kalla dig Sissi? Det är rätt. Säg folk som känner dig, Sissi. Ja, så nu känner du mig. Mm, folk som älskar dig, vad säger de? Älskling. Älskling. Nu börjar vi. Ja, då tycker jag vi börjar som vi brukar göra. Vi börjar med sex ord. Vi har sex stycken färska ord med två stycken bomord som vanligt. Och det är Puttes lag som faktiskt får börja. Varsågod, välj en siffra. Tar du? Shirley, kom igen. Fyra. Fyra, bra förslag. Vi kollar. Fyra. Nej! Bomord. Men det var snällt. Nej, men nu blev det dåligt. Tänk positivt. Nej, just det. Ja. Jättebra. Då går det över till Stefans gäng. Hallå? Hallå. Hej, vi kör direkt en siffra. Ja. Snabba ryck och jag tar en två. Bra, två där. Ja. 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 Då har vi den. Eller for. Eller for. Ja, den tar vi. Ja, redo? Trains running, then you watch them disappear. Without love, where would you be now? Without love.
Bra. Tack för dansen. Tack så hemskt mycket för dansen. Ja. Jag blev alldeles upprymd. Du skakade liksom loss massa energi nu när jag slog in. Jag har haft så himla ont i höften och nu... Där satt den. Där satt den igen. Ja. Vad skönt, hörru. Oj, oj, oj. Bra, då tar vi en siffra till. Bra. Mm. Får jag fortsätta? Det känns som att jag är inne i ett stim nämligen. Ja. Sex. Bra, vi kollar. Sex. Joy. Ja. Ja. Säger jag. Jag bara skriker ut och blir så överlycklig att jag kunde denna. Ja. Och, det är bra, positivt. Sing for love, sing for joy, sing for every man and woman, girl and boy. Sing a song of happy melody. Bra! Nu är vi igång och vi får faktiskt dela ut kvällens första poäng. Grattis! Bra! Sing for me, Andreas Jonsson. Och nu finns det möjlighet på ytterligare poäng för nu kommer bonusfrågan. Sing for me. Singing in the rain. Filmversionen hade en stor Hollywoodstjärna i huvudrollen. Vem? En. En stjärna. Ja, hade fler, men framförallt så var det en stor filmstjärna. Absolut. Det måste vara Gene Kelly. Gene Kelly är korrekt. Bra. Ja, där kommer den andra poängen. Bra. Det huvudet inte bara glänser, det briljerar. Så, sex nya siffror och det är Stefans lag som får fortsätta. Jaha, ska du ta det? Ja, då kör vi på tre nu då. Tre, vi tittar bakom tre. Där. Vill. Ska vi köra? Ding, ding, diddling. Ja, det gör vi. Då börjar vi så här. Vi har gått i samma klass i snart ett år. Jag har glömt mina känslor så gott igår. Men när du tittar på mig ibland så river du muren som jag byggt upp. Bra. Vad skönt också, Christer. Jättebra. Det där är ju ett svårt. Det är en passage som är svår. Det gjorde du jättebra tycker jag. Vad duktig du har blivit. Ja. Då är det så. Det är godkänt och då får ni ta en siffra till. Ett. Vi kollar bakom ettan. Där. Nej. Mm. Bilden är röd och det går över till Puttes lag. Då tar vi nummer två. Ja, bra. Vi kollar bakom tvåan. Där. Jag. Ja, jag har en vän som går vilse varje dag. Av rädsla väjer hon för minsta obehag. Om hon blir rädd så väljer hon att fly. Hon flyr från möjligheten att bli fri. På ytan har hon allt som krävs. En säkerhet som aldrig kvävs. Behärskning genom självkontroll. Hon håller fast sin själ. Och jag som ser hur hennes inre dör. Det är en stinglåt. Ser du vad det är? Refräng. Regnet faller över.
alltså första ordet var ju jag. Jag har en vän. Sen var det en massa annat. Jättebra. Tänk positivt. Ja, precis, det gjorde jag ju nu. Så att du behöver inte känna. Ja, nej, men den är jag med på. Så. Det var jättefint. Vad fint, ni hittade varandra också. Det var roligt. Ja, vad roligt. Ja. Jag tror jag blev kär där. Ja. För när jag sa att det var en stinglåt, då var det som att du... Ja, då bara. Han behöver oftast det sticket, så bara pang. Så, nu får ni välja en siffra till. Ja, jag vågar inte, för jag tar alltid den röda. Jag tar... Sonja, kom igen. 6. Vi kollar på det. 6, där. Ja! Oj. Vi är ju inne på låten, men vi kommer inte ihåg vart det kommer i låten. Exakt. Men börja bara sjung då. Michelangelo, men så svarar då. Michelangelo, Björn Skifs gamla slagdänga. Du. Och då blir det faktiskt poäng. Grattis! Ja. Nu snackar vi. Nu. Är ni beredda? Här kan det bli ytterligare poäng. Bilden jag vill ha av dig. Bildt. Carl Bildt. Oj. Såg förvånad ut när invandrarminister Birgit Friggebo ville sjunga allsång i Rinkeby. Men vilken var låten? Kanske det är många som undrar, hur kommer det sig att Zettman kan just den där låten? Jo, jag var utklädd till Birgit Friggebo den dagen och jag var med och sjöng. Här får ni poäng för det. Titta, vad fint det blev. Nu får vi välja. 2-2. Jag tar alltid röda. Och då tar vi 6 stycken nya ord. Och det får bli putterslag som börjar. Ja, vågar du nu? Nej, kör du. Och fy, vad hemskt. Kom igen. Ett, det är rött, jag vet. Ett, det är okej. Rött. Vi tittar bakom rött. Vi vitt ett. Nu! Hej! Är det liksom på engelska hej? Eller? Svenska stavas med J. Eller hur? Men vi har båda engelska och svenska medborgarskap. Då måste vi ta. Han vet inte det. Nej. Man hånar det man inte förstår. Han försöker vara rolig på våran bekostnad. Ja. Så vi stänger in oss. Ska jag vara helt ärlig? Ja. Hej, mycket, mycket, hej. Ja.
självklart. Det var inte den. Det var, jo. Nej, det var inte den vi var ute efter när det gäller de här bokstäverna. Men däremot, hej är godkänt och det betyder att ni får välja en ny siffra. Oj. Behöver jag ta reglerna en gång till? Vill du aldrig välja? Nej, jag vill aldrig välja. Vet du. Då säger jag fem. Fem, bra. Vi kollar på fem. Då säger jag fem. Båda oj, säger fram och det var soul. Oj, oj, oj. Åh, så bra att Charlie visar. Så att de inte ska se vad vi viskar till varandra. För det kan finnas de där hemma i tv-soffan som gissar för oss. Så tänker jag så länge. Då sjunger jag på soul här. Soul. Och så tänker jag så länge. Painted a picture of you. Your soul was red and your mind was blue. Then destiny laid a light on my creation. This dream I had made a slave of my passion. Reality was always too far away. But we were happy until it came to close one day. A sudden I faced the truth of my dreams. My love had only been a picture of seed. I suppose I needed to believe. Did I want to see? You had never been close to me. Well, I'm sorry this illusion has caused you a lot of pain. And I have no solution. I try to never be back again. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Fint. Sån tänk bra. Vad man kan, tack. Förlåt, det var jättebra. Ja, det var jättebra. Det var helt ja, underbart. Men tänk vad man kan jobba bra ihop. För att när hon ger mig inspiration när hon är så duktig och bra, då har jag kommit på vad det är för något. Menar du det? Ja. Men nu är det så här, min vän. Nej. Nu finns det regler med det här. Nej. Som gör att jag kommer först säga, precis som du säger, jättefint. Tack. Ja, okej. Okay. Och då får ni välja en ny siffra. Nej, innan jag kan ju. Jag skulle inte ens pröva strofen om jag vore dig innan du väljer en siffra. Då kommer jag ta röd. Då ska jag ta den som blir svårast för dem. Ja. Bra. Tänk positivt. Bra, elegant. Trean blir jobbig för dem. Ja, vi kollar bakom trean. Där. Jag har en. Hey sister go, sister so, sister go, sister. Hey sister go, sister so, sister. Naturligtvis. Det var väl elegant. Elegant, och där blir det ytterligare poäng. Så. Är ni beredda nu då? Nu kommer bonusfrågan och chans på ytterligare poäng. Ja, den kan vi aldrig. Hey sister. Ja.
Hey Mr. DJ, sjunger en svensk artist. Vilket är hans artistnamn på plattan? Där kommer jag låta den gå över ganska snart. Nej, men... Ni får försöka. Den här har inte lika lång betänketid. Nej, okej. Snabbt. Jaha. Det var chockat. Nej, jag får nog gå över. Kör. Den går över där. Ta den du sa. Nej, men det är ju... nej, men jag har ingen aning. Ja, men vad sa du? Ja, okej. Okay. Jag kan bara kasta ur mig det första. Det är helt rätt. Jag drar till med Erik Prydz. Nej, tyvärr. Fel. Nej. Får vi gissa nu? Nej. Nej, de reglerna har inte kommit ändå. Nej. Det är ett annat program, menar du? Det är nästa säsong. Nej, exakt så. Nästa säsong, då kommer du kunna få gissa. Men inte nu. Nej, det är så här. Det är Son of a Plumber. Precis, det är Per Gessle. Ja, som heter Son of a Plumber på skivan. Han kallar så är det. Eller plattan. Så ser det ut, men det var inte farligt. Det var bara en poäng som flög ut i cyberrymden. Men det är ingen fara. Nu tar vi och konstaterar, tycker jag, att det började bra. Det är bra fortfarande. Stefan har 2 poäng, medan Puttes lag leder med 3. Och nu har vi då kommit till intro-tävlingen. Vi kommer att spela. Ja, det här gäller hastighet, tror jag. Det gäller fokus på att lyssna direkt. Jag vill att när Johan sätter igång och spelar första introt, när ni tror er känna igen vilken låt det är, ställer upp och jag berättar vem som ställde sig först. Och så sjung bara. Ja. Mm. Okej, är ni beredda? Kom igen, Lasse. Jag tror på dig. Kör det. Mm. Tack. Jättebra. Då börjar vi med intro nummer 1. Mitt huvud snurrar av toner. Säg vad kan ha hänt. Och kroppen dunkar av rytmer som jag aldrig känt. Det svänger runt och det gungar. Så jag fick konfys. Omkring mig är allt upp och ner. Vad är nu detta för nys? Jag gick till pillerkontoret, visade min lapp. Naturligtvis. Jazz Basilen, Siw Malmkvists gamla hit. Och då blev det poäng för det. Bra. Och då har vi kommit fram till intro nummer 2. Dansa i neon, Lena Philipsson. Kanon, älskling. Där får du ytterligare poäng. Väldigt bra. Så. Då kommer tredje och sista introt här. Fastile across the eyes and the sun begins to fade. Sooner or later the eve is gone. Somebody.
gonna dance with somebody. Det blir poäng för det. Och då kan vi konstatera att Stefans lag har 3 poäng. Och Puttes lag leder med 5. Ja. Hörrni, nu ska vi på vernissage, hade jag tänkt. Vi ska till ett galleri och titta på några fantastiska bilder. I den här ronden så handlar det om att para ihop bilder så att de bildar en låttitel eller någon fras ur en melodi. Och jag kan säga att jag belönar kreativitet här. Det gör jag verkligen. Och jag straffar plumpna försök. Okay? Det är Putters lag som börjar och väljer på de här bilderna. Men vi kan ta 3 bilder. Först, vi får bara ta 2. Får man bara ta 2? Man får bara välja 2 bilder. Men jag har 2 bilder på gång här. Mm. Jag tar bild 1, 2, 3, 4. Alltså bild 4 menar jag, inte 1, 2, 3. Bild 4 och bild 6. Bild 4 och bild 6. Vad spännande. Jag tog mina minnen. Drog och gav mig av. Jag reste mot min längtan. Och jag reser än idag. Ja, vi träffades på kaféer och barer. Människor av alla dess slag. Vi kom från olika delar av världen. Alla med någonting att ge. I en annan del av världen. Morell, mina damer och herrar. Bra. Shirley Clamp, faktiskt. Shirley Clamp. Shirley Clamp, faktiskt. Ja, nu är inte det här någon demokratisk process jag går igenom, utan jag ger små guldstjärnor till dem. Tack ska du ha. Tack så mycket. Så, nu vill jag höra din förklaring. Det är tårtan där, en del av en tårta, och så jordgloben då, av världen, en annan del av världen. Ja, det är perfekt. Jättebra. Topp. Och det blir poäng för det. Och då har vi kommit över till Lasse Stefans. Ja, där är vi. Där vi ser. Lasse Stefans med Sissi. Hur får vi ut sista ljuva åren ur det här? Ja. Absolut. Gå på det. Okej. Ja, men då tar vi 2 och 5. 2 och 5. Ja, en liten variant med en bra. Halvlåt faktiskt. Ja. Mm. Det vackraste som finns är att vara någon nära. Och när månen lyser klart över skog och mark så underbart. Du ligger här bredvid och jag känner hur du andas. Allt älskas ut av dig. Är du vackraste för mig? Det är hos en mag.
Det var det finaste sättet att säga det på. Du och jag. Oj, det hade jag ingen aning om. Det kom så plötsligt bara. Jag tänkte, jag körde så här för dig. Oh, jag ska säga, du är inte den första i programmet. Jag vet inte hur det går till. All right. Jag ska förklara mig, eller? Ja, alltid. Ja, det är ju inte i och för sig solen som lyser klart, utan månen lyser klart. Månen lyser, och vi vet ju varför. Månen lyser ju inte, den bara reflekterar. Det är ju solen som... Solens ja, ljus, ja. Och så kärlek. Och så kärleken. Det är du och jag, fast med skilda hårfärger. Nej, samma sak. Jättebra, det blir poäng för er, naturligtvis. Där kom den. Very, very good. Och då går vi över till Puttes gäng som nu alltså egentligen bara har två bilder att välja på. Mm. Yes, vi har kommit fram till något. Mm. Mm. Sjunger vi något? Ja, vi sjunger något. Ja, det är verkligen. Ja. Det var meningen. Utanför fönstret slår våren ut. Allting blir grönt igen. Allt som var dött väcks till liv. Det kan också vi. Det är vi två som går där. Så länge vi andas. Kör vi. Oj. Sonja och Charlie. Oj, vilket samspel. Vilket samspel och vilken förklaring. Ja. Mitt i låten. Mitt i låten flera gånger om på helt nya ställen. Ja. Men vi har... Ja. Nej, men det var bra. Det var jättebra. Och jag gör på samma sätt. Det betyder alltså att det blir alltså... Nu ska vi se, ett poäng. Där blir det poäng. Där. Och då kan vi faktiskt konstatera att vi nu tar 6 stycken nya bilder. Och då börjar liksom om. De ser ut så här och det är Stefans lag som får börja. Ska vi ta den? Absolut, ja, det tycker jag. 1 och 5. 1 och 5. Bra. Då ska vi se vad vi kan. Ska vi bara hitta något att spela till de bilderna. Nu har ni valt bilder. Då går vi in i nästa passage. Ni fantastiska män. Som vet hur man gör en brygga. Ni som är så
sot belägrat och blå. Så vinner runt en ny hand. Ni starka, ni snygga, ni varma, danska, ni glada, ni som... Jo, men det blir bra, tror jag, på 1-5. Den tar sig inte på 1-5. Ja. Det är ju självklart. Bild nummer 5. Han är en fantastisk man. John Travolta påminner detta om. Och han är en fantastisk man. Han är fantastisk. Ja. Och bryggan är anlagd. Där just det. Den ligger. Angjord. Angjord till och med. Ja. Den är ja, jag håller med. Nu har vi ett litet problem bara. I min värld så är det där ett fult soffbord på en blå heltäckningsmatta. Du... Men jag ger mig. Det blir förstås poäng. Självklart. Och då säger hej. Sonja har en låt på gång. Yes. Mm. Tack. Det är jag. Ja. Vilka nummer? Jag tar nummer 3. Ja. Och nummer 4. Okej, vi tittar först på nummer 3. Ja. Check. Nummer 4. Kanon. Oj. Yes. Oj. Okej. Här kan det låta. Sonja Aldén, berätta för mig. Oh, det vad man kanske inte vet är att den här fågeln faktiskt är en sångfågel. Mm. Men sen så står det även en kvinna och sjunger som en sångfågel. Mm. Och sången heter Songbird. Mm. Det kan ju nästan inte bli klarare än så heller. Har ni någonsin haft något som var så klart? Är vi där nu igen? Jag undrar det. Nej, självklart inte. Det blir poäng för Erik. Det är godkänt och klart. Oh. Då ska vi se. Under tiden som Sonja sjöng så såg jag att det var en febril aktivitet. Ja, det var ingen lek alltså. Det var svårt med han busskillen här. Ja. Men sen öppnade det sig som det kanske bästa förklaringen som någonsin har kommit till detta programmet. Inte enklast, men den bästa. Har vi nu. Ja. De två som är kvar naturligtvis och vi kör den här. Can I relax? No, you just have to wait. He said, love don't come easy. It's a game of give and take. How long must I wait? No, how long must I go? Before love's only matter. Before I have to call it all. I said, wait. Bra. Det är bra. Det räcker. Det räcker, tack. För nu kommer förklaringen. Ja. Det här är ju en stygg dam, hon sexan där. Alltså. Mm. Hon, det är såna Ray-Ban-glasögon, putläppar och en riktig beauty girl. Va? Hon, yeah. Hon står någonstans på Skanstorget. Det är ganska lång tid. Han har mjövligt bråttom. Alltså. Mm. Han har missat sista bussen och är på väg dit. Och nu står han och kollar. You can't hurry love.
Detta är poäng. Och är inte det det bästa, så säg det. Jo! Bra! Jättebra! Där kommer poängen. You can't hurry love. Nej, exakt. Och då kan vi konstatera att Stefans lag har 6 poäng, medan Putters lag har 8. Ja, då. Då har vi kommit fram till titelmatchen och nu har vi ytterligare 5 poäng i potten som man kommer dela ut 1 poäng för varje rätt titel. Vi har, som ni vet vid det här laget nu, titlar som vi har gjort om, stuva till dem lite. Men när ni tror er veta vilken titel jag är ute efter, hur låter det då på Putters sida? Kanon. Och på Stefans? Jättebra. Samma jättemustigt ljud, ja, faktiskt. Det kändes lite. Lilla ballerinan från er. Ja. Är ni med nu då? Okej, här kommer första titeln. Det är en engelsk låt. Lägg över skulden på Woogie-kompisen. Ja, just det, så heter han. Bra. Ja. Nej, det är, fortsätt, Peter. Fortsätt. Det är så kul. Hallå! Du gamla Lindy. Jag hade en annan låt. Ja, för det är Blame It On The Boogie, tack. Jackson 5. Lägg över skulden på Woogie-kompisen. Det blev poäng för det. Så. Så. Då gör vi oss klara för titel nummer 2. Det är en engelsk låt och den lyder så här. Hipp, hipp, hurra för kasinornas huvudstad. Fattar fortfarande. Viva Las Vegas. Viva Las Vegas. Viva Las Vegas. Viva Las Vegas. Las Vegas. Det var ett jävligt dåligt slut faktiskt. Ja, det var inte mycket till melodi som man hörde, men ändå. Ja, men den är skriven så. Jag vet. Här är Jösses namn. Viva Las Vegas, det var Elvis och det blev förstås hipp hipp hurra för kasinornas huvudstad. Det blev poäng för det, grattis. Bra! Och då kommer vi till titel nummer 3. Det här är också en engelsk låt. Och då lyder den så här. Mellan trottoarer, Ullman. Vad sa du det sista? Ullman? Den är svår. Den kräver alltså verkligen... Street life is the only life I live. Street life, that's the only life I know. Street life. Randy Crawford, naturligtvis. Street life. Därav alltså, mellan trottoarer, life, liv, Ullman. Nu förstår jag. Nu är jag med. Och, väldigt långsökt, men vi fattade ju... Ja, men jag gör alltid en extra förklaring för Lasse. Så det är och där kommer poäng för det, grattis. Så. Titta. Är ni med nu? För nu kommer titel nummer 4. Och det är en svensk låt och den lyder så här. Jättesteg från dvärg. Jättesteg? Ja, nu kör den. Jag kommer inte hem ikväll. Om jag känner mig själv. Borde hitta en straff av väl. Mellan hjärta och själ. Kan du ha en lång avstånd. För alla stunder du har. Och i varsen så sjunger man
sen 7-mila-kliv. Man kan ju inte alla texter i väden. Jag vill slita från smällen med 7-mila-kliv. Lugn, jag bara försöker komma emellan. Han börjar så här, jag vill raka av mig håret och ligga på bår och sådär. Och så sjunger han 7-mila-kliv. Ja, sen kommer det här. Ja. Smita från smällen med 7-mila-kliv. Absolut. Putte, har du någonting att säga till dem så säg tyst till dem. Bra. Ni får godkänt för det, för det är 7-mila-kliv. Och den ska faktiskt... Ni får poäng för det. Då, mina vänner, då har vi kommit fram till den femte och sista titeln. Det är en engelsk låt. Den lyder så här. Ge mig tillstånd att dansa och tjoa för dig. Ah, vad rädd jag blev. Let me entertain you. Naturligtvis, vad är det? Robbie Williams, let me entertain you. Ge mig tillstånd att roa och tjoa för dig. Det blev poäng där. Och hörni, då kan vi snabbt konstatera Stefans lag har 7 poäng medan Puttes leder med 12. Ja. Nu har vi kommit in i vad vi kallar slutspurten på idrottsliga termer. För er andra kan jag säga bara att ni gör ungefär som ni har gjort hittills. Och briljerar som ni gör. Okej? Okay? Bra? Älskling, är du med mig? Jättefint. Då så, nu har jag tagit bort ett ord. Det är bara 5 stycken. Det är fortfarande 2 bom-ord. Ja. Nu trycker man inte på de här. Nej. Då kommer det bli ännu svårare med andra ord. Det är Stefans lag som får börja välja siffran. Kör du, Stefan. Ska jag säga Du är stark när du säger på slut. 2. Bra. Den tänkte jag. Det. 2. Där. Dig. Vi tar den här. Stay jag stark. Stay jag underbar. Stay jag allt. Vågar jag stanna kvar. För när du inte ser. Hörrni, hur är det? Ja, men det är bara grattis. Där kommer poängen. Boom. Ja, så. Tackar. Tack. Och det är naturligtvis hos dig är jag underbar, Patrik Isaksson. Nu kommer följdfrågan. Patrick Duffy är skådespelare som blev världskändis tack vare sin roll i tv-serien Dallas. Men vad hette hans rollfigur? Bobby Ewing. Bobby Ewing är korrekt. Bang. Det var inte så svårt. Patrick Duffy är ett väldigt roligt namn. Ja. Då tar vi 5 stycken nya ord och det får faktiskt bli Putters lag som börjar. Sonja, kom igen nu. Ska jag ta en? Ja. Då säger jag 3. 3. Vi tittar på 3 där. Ja. Men du visste, är du syns? Jag är syns. Ja. Då går det över. Ska jag välja? Välj. Okay, då väljer jag 4. 4. Vi tittar på 4 där.
just a poor boy. Ja, kan vi göra. Ta någon tonart. Låt mig tänka. Lite högre än det. I am just a poor boy, and though my story seldom told, I have squandered my resistance for a pocket full of mumbled such a promise. All lies and jests, still the man hears what he wants to hear and disregards the rest. When I left my home and my family, I was no more than a boy in a company of strangers in the quiet of the railway station, running scared, laying low and seeking out the quarry quarters where the ragged people go, looking for the places only they would know. Show it! La la la! Woo! La la la! Du hörde det, Peter? Ja. I am just... Bra, Lasse. Inga problem. Då får ni välja en siffra till. Eller Bellevi. Okej okay då. Men ett. Bra. Vi tittar bakom ettan. Där. Och då går det över. Får ni välja en siffra? Och vågar till och med jag välja. Ja, du, nu får du välja. Ja, släng upp femman då. Ja, vi tittar bakom femman. Där. Ja. Ja. Säg till Putt också, för han vet inte den. Jag blandar inte in mig i det här. Men, ja, hur går den versen? Ja, men, jag tumblar bed and stumble to the kitchen, pour myself a cup of ambition and dawn and stretch, try to come to life. Jump in the shower and the blood start pumping on the street, the traffic start jumping on fours like me on the job from 9 to 5. Working 9 to 5. Visst är det. Dolly Parton, 9 to 5. Alldeles elegant, och där kommer poäng. Är ni med nu då? 9 to 5, okej? 9 till 5. Ja. Och på tal om siffror. Ja. Ett brittiskt pojkband som har haft hits som When the Lights Go Out och Everybody Get Up har en siffra som namn. Vilken siffra? Det känns som någon maska nu. Jag måste begära om... Vi säger det. Ja. Puttese vill säga något. Vad säger Putte? Säger att han vill säga något. Ja, Putte vill säga något. Putte? Nej, det är en tokchans ni, men vi måste säga någonting. Ja. Five. Ja. Five är korrekt. Woo! Five är rätt. Där blev det ytterligare poäng. Alldeles fantastiskt, jag förstår. Jag förstår om ni känner någonstans en fantastisk glädje nu i det där lilla. Du har aldrig fått så många pussar. Nej. Som du har fått ikväll. Just. Jag har inte ens börjat. Men jag hoppas samma stor. Ja, men då så, det kommer alltså bli ett gigantiskt pusskalas, kan jag säga, över hela helgen. Och ni som vill se bilderna, gå in på svt.se. Under tiden ska Lasse, Stefan, Sissi och jag ha en kanonkväll i helgen också, kan jag säga. Alla ni där hemma, tack för att ni var med oss. För nu är det faktiskt slut och vi kan konstatera att Stefans lag tog sig upp till 9 poäng, medan Putte och brudarna klarade sig på 14! Man vill inte, men det tar ändå alltid slut. Tyvärr så är det. Medan ni förbereder vilken vinnarlåt ni vill spela för oss alla andra, så vill jag passa på tillfället och tacka så hemskt mycket. Tack Lasse. Tack Cecilia. Tack Stefan.
Och tack till publiken som har varit fantastisk ikväll. Johan Landqvist, orkestern, toppen också. Och alla ni där ute i hela vårt avlånga land och ute faktiskt över hela världen. Hej då alla ni som tittar på SVT Europa. Vi ses igen nästa vecka. Tja då! Ja, den här låten är till dig, Putte.